Tusen bävlar, vad är detta för märklig fisk? Doris? Nej, Dora är mitt namn. Hon måste vara en av Doris förfäder. Så märkliga kläder ni bär. Varifrån är ni? Vad skulle du säga om jag sa att jag var från 700 år in i framtiden? Jag skulle säga att du var en trollkarl och borde brännas på bål. Vi är från Sverige. Välkomna till Kanadien, främlingar. Tillåt mig att få hjälpa er under er vistelse här.